Du ställer inte och pissar utanför hennes jobb här. Du gör inte det. Är det någon som går med gräsklippare från gymmet? Känns det bra? Ja, det vet jag. Då ska vi avnjuta en liten massage. Så. Tjena, mitt namn är Ben Mitkus och varje dag i 180 dagar ser ni mig här på YouTube 18.00. Gissa vem som vaknar 5.30 med mig. Ja, den här lilla killen. Det har varit ingen så här egen tid i morse nu direkt. Nu går vi ut på en promenad med pojkarna. Går vi ut här med Charlie. Tänker jag tar en och en för att det känns lite väl hardcore att köra två pojkar vlogga samtidigt. Och Nio. Idag är en speciell dag. Idag får vi veta, eller vi får inte veta, men vi ska på, vad fan händer? Kameran bara. Nej, men idag får vi veta könet på vår nästa bebis. Fast vi får inte veta könet riktigt. Vi får en lapp med könet förhoppningsvis i bästa världarna. Det kan ju vara att de råkar försäga sig och då blir man så här, ah, fuck. Vi har ju planerat en liten gender reveal som vi vill göra imorgon. Ja, men idag får du veta vad du har för kön på syskonet. Vad roligt. Eller inte idag, han får inte veta. Eller du får ju läsa, men sen får vi se om du förstår. Så det är lite sån här halvt rolig dag. För att man kommer ha en lapp i fickan med svaret. Men man kommer inte se den. Kolla på Elton nu bajsar han. Nej, han bajsar. Och sen måste man gå och plocka hans bajs. Ja. Man måste plocka upp den och slänga i papperskorgen. Ja, jag vet. Det är lite som du. Du bajsar en blöja. Hur som helst, alltså nu på morgonen. Aj, aj, aj. Alltså det bästa som finns. Det är verkligen att gå ut och så hittar man de här. Det är lysig sol här som ni ser. Och bara ställa sig där. Uff. Jag tänkte jag ska dit nu. Jag var där med Charlie nyss också. Elton! Kom. Uff. Det här. Oj. Kom, Elton. Nu kommer en traktor här som man hatar. Jag har svårt att vlogga när man går samtidigt med en pojke. Två pojkar. Charlie. Det som är nice i alla fall, det är att solen skiner på morgonen precis på vår våning. Så jag funderar på om man ska sätta sig och ta en liten smoothie där. Kanske CJ tar en kaffe. Kom, kolla. Så här ser det ut liksom. Det är verkligen perfekt att sätta en stol här. Och så bara smäcker det bang bang, bodo boom boom boom. Jag vet inte vad som hände, men mitt hår, hörni. Det ser typ nice ut. Vad i helvete? Jag gick bara och la mig. Jag duschade innan jag la mig. Och så körde jag backslick på hela mitt hår med en kam. That's it. Och så la jag mig. Så vaknade jag upp så här. Jag får till håret bättre än jag inte ens försöker typ. Det känns ju lite så här. Känns lite kräv. Men. Whatever. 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 Vi ska göra en smoothie. Som jag tänker du ska också få smaka. Där får jag skippa cayennepeppar tror jag. Det blir för starkt för dig. Du gillar banan. Jordgubbar gillar du. Vi har apelsin. Det är bra också. Oj, oj, oj. Det blir en bra smoothie det här. Och så har vi the last ingredients. Dun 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 dun, en simos. Grejen är att Neo brukar bli rädd av den här mixen. Så ja, vi får se. För att lugna honom och visa att det är okej okay, kanske. För att det är ingen idé att vara rädd för mixer kanske. Okej, Neo. Neo. Kolla på det här. Ser du? Kör vi en sån. Kolla. Och så kör vi in den här. Och så. Och. Kolla. Kolla. Och vi blandar till en smoothie. Det här blir en smoothie. Oj, oj, oj. Vad gott. Wow. Ja. Det här ska vi dricka nu. Kolla. Wow. Oj, oj, oj. Cedric. Sist så bara grät han sönder, men nu
Man måste konfrontera rädslan här. Okej, hur ska du få dricka den här då? Med ett sugrör, eller hur? Du älskar sugrör. Jag måste ju smaka den först. Jag provar den. Vad tycker Ben? Mm. Otroligt nice. Vill du prova? Aj, vad är det gott? Det var jättegott. Approved by little man. Yes. Oj, han tyckte verkligen om den här. Men gud, vad roligt. Wow. Det var mysigt om han vill börja dricka smoothies med mig på morgonen. De är ju riktigt... Ja. De är goatade. Goatade smoothies. Så mycket frukter. Apelsin, jordgubbar, avokado. Får man i sig det mesta ju. Mm-hmm. Jag kan tänka mig typ utomlands, smoothies där. Frukten är så mycket godare utomlands. Det är faktiskt ganska mild med svensk frukt. Det är inte en svensk frukt, de är så importerat. Men de blir mogna liksom i en lastbil typ. Men, ja, det är jättestor skillnad. Det här gör mig inte jätteglad. Jag vill se han verkligen vill ha mer och mer och mer. Ah. Mm. Lite favoritgröt också. Nej, hit ska vi vinka. Smäcker bang bang bum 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 bum. Vart är ni? Vart är ni? Där är ni. Time to go to gender. God morgon, hjärtat. God morgon. Vilken morgon vi har haft. Ja, verkligen. Ja. Jag var så här, lugnt så här. Vi är i alla fall på väg till ultraljudet. Nu ska vi se, eller vi kommer inte se någonting. Ja, vi kommer få en lapp som, ifall vi får det som förra gången. Ja. Jag hoppas de gör som förra gången. Ja. Är du nervös eller är det något annat? För du är ju typ på väg att spy hela tiden. Du har ju tagit med dig en spypåse till och med. Ja, vi fick ta med en liten... Ja, jag har ju kräkts en gång redan idag. Ja. Förra gången så kräktes jag absolut inte efter vecka 10. Nej. Alltså, eller vecka 7. Och idag är det vecka 20 till och med. Ja, vi gick in i vecka 20 idag. Ja. Men jag tror inte jag är nervös. Jag har bara vaknat jätteillamående idag. Mm. Och är... jag vet inte, det ligger hela tiden uppe i halsen liksom. Så att jag tror bara jag är illamående idag, helt ärligt. Men om du låter mig ta hand om dig. Ja. Låt mig ta hand om dig. Okay. Så kommer du må så fucking bra. Kolla på mig bara hur jag mår. For real. Ja. Du frågade ju hur om jag var nervös. Ja. Och det är jag. Men jag tror inte därför jag mår illa, som sagt. Nej. Jag vill ju såklart att allting ska se bra ut på rulen. För det här ultraljudet är ju faktiskt att kolla så att man mäter att bebisen växer som den ska och att ja, du har ju haft en helt annan växt tillväxt den här gången. För förut i vecka 20 då putar den utåt, nu är den mer så här wide. Ja, magen är lite bredare typ. Så det känns inte riktigt som att jag har fått den här magen som förra gången liksom. Men alla graviditeter är ju olika. Så att... Speciellt om man har olika kön på en bebis igen. Jag tänker mig. Nej. Ja, nej. Så vi får se. Jag hoppas bara inte mår illa där inne. Nej. Jag hoppas du liksom spyr på läkaren. Nej, det hoppas jag faktiskt inte. Nej, det hoppas inte jag i alla fall. Och under tiden som vi har varit ultraljud, för man får ju inte ta med bebisar in där. Eller barn i alla fall. Och jag antar att ni är och räknas som barn nu. Så ska min mamma, få jobba ju på sjukhuset, på någon avdelning bort bara. Då ska hon så vi träffar upp henne i receptionen? Ja, hon kommer till B-entrén. Ja, för fan vad och nice. Så tar hon Neo medan vi går upp och gör vårt.
Så det är ju smidigt faktiskt när vi väl är på sjukhuset att hon kan ta honom. Vänta, är vi halvvägs idag i graviditeten? Ja, oj. Förstår du? Vi gick in i vecka 20 idag. Sen är det ju när liksom hela vecka 20 har gått, då är det ju egentligen halvvägs. Men vi är ändå i vecka 20. Så att det är halva graviditeten. Fy fan vad awesome. Ja, det känns faktiskt otroligt jävla skönt. Herregud, alltså vi har snart två bebisar. Och jag försöker tänka så här nu också. Att jag har inte gjort en halv graviditet. Jag har gjort en och en halv. Så jag har bara en fjärdedel kvar. För att jag har ju gjort liksom en hel meny. Hänger du med? Ja, men det är ju nice tankesätt. Och sen känner du liksom, som att du maxar sönder liksom? Ja, då känns det ändå så här nice. Att det är så här, det är bara en fjärdedel kvar nu. Typ så känns det. Om man kan tänka så, men det gör jag i alla fall. Lilla killen sover. Vad bra. Perfekt, ja. Ska jag komma med vagnen närmare? Så. Ja, han fortsätter sova. Vad mysigt. Hänger du på? Han är så söt. Jättebra. Ja, lilla älskling. Får se. Lilla killen. Han gick upp 05.30 med mig idag. Vad i helvete. Ska jag fälla ner han? Vågar jag det, tror du? Ja, gör det. Det är klart du vågar. Tänk så han inte vaknar. Att han gick upp 05.30 med mig idag. Maskinen då. Alltså jag tänkte, jag bara, vad i helvete? Jag bara, det kan inte stämma. Jag försökte lägga honom igen, men han bara, nej. Han bara, blä, blä. Ja, han var redo för att fånga dagen. Han får dagen. Vara med på min morgonrutin då. Ja, jätteroligt. Jag kanske kan lägga mitt vatten här nere. Men den ska ju till mamma. Så att det är därför jag håller min också. Okej, jag kanske kan ta med den här. Den är så jävla tung bara. Ja. Jag tänkte på det, för du kan ju lägga över dem i så lite små vattenflaskor, du vet. Ja, exakt. Glasflaskor. Istället, men det spelar ingen roll, det är redan plastat, eller hur? Det här är typ termos, jag vet inte hur det är. Det där är bra. Termos är jättebra. För det håller ju vattnet kallt också. Exakt. Eller varmt. Eller varmt. Take a deep breath with your nose, left nostril. And you breathe out from the right nostril. Här var vi för inte så länge sedan. Akut barnmottagningen. Ja, vi är ju stammisar på det här sjukhuset. Alltså, antingen är det graviditeten. Ja. Eller så är det jag. Eller så är det Neo. Men du är ganska... Du har aldrig varit på sjukan för din skull. Jo, en gång. Ja, just det. Faktiskt har det ju. Där kommer hon. Yeah. Mrs. Peer. Ja. Idag är hon Mrs. Peer. Och jag är Mr. Pineapple. Ja, ni är så roliga. Vad är det för något idag? Jag är Miss Peach. Miss Keish. Peach. Hej, hej. Hej, mamma. Hej, gumma. Hej. Han har slocknat. Ja, han har med sig solhatt om ni går ut något om han är vaken. Och sen, jag lägger ner det här? Ja, självklart. Gröt och en klämmis. Och sen har du vattenflaska med vatten i. Och sen har du en burk färdigmätt med 60 skopor. Så 180. Behöver du ha? Nej. Men om det är något så finns det. Och leksaker. Nej, men de glömde jag. Men klämmis. Förlåt. Det har varit mycket. Okej, mamma. Vi ses snart. Vi hörs sen. Tack, tack. Hej då. Then we delivered the baby. We delivered one baby. Och nu har vi tid av 5 minuter. Det var sjukt ändå att vi ska liksom... Fan, det var sjukt att ha två barn. Jo. Nu har vi lämnat av i Neo, nu ska vi kolla på andra bebisen. Det känns så surrealistiskt. Ja, det gör det verkligen. Det känns, det är så svårt att greppa att vi liksom är igång i det här igen. För man är att vi ska älska liksom ett till barn. Ja, det känns som att det är så såhär... Det kommer ju gå, men det känns så här. Det känns svårt, typ, eller hur? Typ som en riktig utmaning på någon vänster. Men alla säger ju som är tvåbarnsföräldrar att det bara faller sig naturligt och på plats. Exakt. Med nummer två också. Ja. Och att nästan majoriteten av människorna men typ som du, är oroliga för det. Ja. Typ när du köpte Elton och Charlie, då köpte inte dem samtidigt? Nej. Är det inte typ samma, du älskar dem ändå? Jo, gud. Förstår du vad jag menar? Ja. Men du älskar ändå Charlie mer än Elton? Nej, det gör jag inte. Det har du sagt till mig. Nej, jag älskar honom inte mer, men vi har ett bättre band, han och jag. Men jag älskar ju båda minst lika mycket, såklart. Ja, just det, kanske. De är mina, ja, de är mina bebisar, de också. Dun, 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 dun. Då kör vi. Då kör vi. Får vi se om man får filma där inne.
De är lite petiga. Man måste fråga innan. Att det finns ett foster, det vet ni redan. Ja, men precis. Det gör idag också. Hade du sagt två nu, då hade jag faktiskt sagt det. Då hade jag känt, men gud, hur, ja, vad, hur kan vi ha missat? Ja, precis. Vi ser hjärtat slå i bröstkorgen här. Jo, lilla musisen. Där har vi den ena armen. Hjärtat är ju stort som en tumnagel nu. Ja. Jag har också två minuter. Lite. Det är ganska kort. Känns det bra? Ja, jag har släppt oron och sånt. Wow. Wow, man ser ansiktet verkligen. Det gick dig ändå, Edith. Jag ska skratta, förlåt. Jag skakar magen. Blunderina. Tack, tack. Här. Om du tar din flaska. Då har du fått en lapp också. Ja. Vi har lagt den i din plånbok. Ja. Och den här lappen ska vi leverera nu till Bullevan, eller vad de heter. Bullevivan. Ja. Åh, herregud. Ja. Och du bara försöker luska där i slutet. Bara, jag tror att det är en pojke. Och du försöker luska reaktioner. Nej, jag tittade inte på henne. Jag sa det med att kolla ner. Jag ville bara ge min så här, vad jag tror. Och så sa jag det att jag tror att det är en pojke, men jag vill inte titta på dig liksom, så här, för att jag vill inte få någon reaktion. Men hon var helt tyst och sa ingenting. Ansiktet, när man fick se det, det var en flickansikte. Smäcker det bang bang? Jag tyckte man se ett par kulor, ja. Va? Kulor? Ja. Det är snoppen man ser, inte kulor. Kulorna är inte utvecklade förrän, vad heter det, månad tre eller något. Nej, de gör inte. Jag vet faktiskt inte. Nej. Jag bara, jaha, det var inga kulor. Nej, men jag tyckte jag såg ett par kulor. Ja, vi får se. Ja. Imorgon. Ja, vad roligt. Imorgon får ni vara med när vi gör en gender reveal. Vi gör en tårta som förra gången. Ja, men den här gången så ska det bli en roligare reveal än förra gången, tror jag. Hur har det gått med den här lilla sovran? Nej, han hade vaknat så fort de kom in här. Nej, är det så? Så hade han vaknat. Men han har haft jättetrevligt. Han har... Ja, men haft massa uppmärksamhet av all personal och gosat. Hej, lilla killen! Ja, så det har gått jättebra tydligen. Mm. Inga konstigheter. Var där är ni? Hans lilla skratt. Var är ni? Där är ni! Så ibland får jag in den med en hand. Ja. Och ibland strugglar man med två. Du, jag brukar alltid struggla. Du får aldrig in den sönder på något sätt ändå. Nej. Det får jag faktiskt inte. Jag tänkte pissa lite om det är lugnt. Ja, självklart. Det finns ju, du kan ju gå in till mamma om du ringer henne. Finns det men jag toalett? Tar bara här. Nej, nej. Nej, men Ben, inte utanför henne. Du ställer inte och pissar utanför hennes jobb här. Du gör inte det. Herregud. Det var någon tjomme där ute med lockigt hår, lång, som ställde sig och pissa. Ja, det är min svärger det. Det är ändå så här gott. Jag gör fan det. Nej, du kan kissa på bullvivan. Ja, exakt. Vi drar till bageriet så ska jag pissa sönder deras toalett. Ja, det låter bra. Eller det låter kanske inte så trevligt att säga så. Men jag ska kissa. Ja. Jag är jättekissnödig med andra ord. Man kan ju tro att vi är på väg till din pappa här. Beijer Bygg. Ja. Men vägg i vägg till Beijer Bygg så har de ju bullvivan. La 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 la. Bullvivan. Shit, jag har varit sugen på en bulle nu eller något. Ja. Köpa det. Alltså det är så konstigt när man käkar frukost typ klockan 6 på morgonen. Ja. Och klockan typ 9-10 så bara, jag skulle kunna käka en lunch. Och så bara så här, lunch är kanske om 2 timmar till typ. Ja, precis. Så jag får typ ta en bulle. Lite fika. Ja, men jag tar en fika. Jag ska vara svensk då. Eller jag är svensk. Du vet, extra svensk. Här har vi Örebros fetaste bageri. Tjena. Hej. Vi ska lämna in en liten lapp för genderreveal-tårta till de personerna som skulle baka tårtan. Yes, då är jag ska hämta de som bakar tårtan. Ja. Hey, herru, de har ju... Vi måste ju ta någonting här. Kolla på de här grejerna. Jag kan tänka mig en macka. En macka? Wow, kolla vad feta de här ser ut. Herregud. Jag ska kolla runt lite här. Shit, vad de är duktiga här. Ja, det är de. Våran tårta blev ju faktiskt jättefin sist. Alltså titta på den här rackan. Wow. Lite bröllopstårta det här. Ja, jättefin.
Hej, hallå. Vi skulle ju, jag vet inte om, är det Ebba? Jo, det var vi som pratade. Ja, precis. Det var ju en liten lapp då, jag ville ge den direkt till dig så att den inte kommer i flera händer och kikas på. Vi vet ju inte ens själva, så du blir den som vet först, om man ska säga. Jättekul. Men är det någonting annat du behöver av mig? Nej, eller? Inte just nu. Nej. Det är bara att höra av sig om det skulle vara något. Ja, nej, jag tror inte det. Mm. Det är bara att hojta till när den är klar så kommer vi att plocka den. Jättebra. Ja, tack så mycket. Nu är lappen levererad. Oh, jag hade sådana som tittade på den först. Du har säkert kollat på den på toan. Nej, det skulle jag aldrig göra. Oj, den blir i vägen. Men vill du ha någonting eller vill du vi åka kör, hem? Vi kör, jag vill köra mackan. Jag måste springa på toaletten också. Ja, för jag kan tänka mig en liten... Får när man ska ha en räksmörgås? Det är ju curry. Ja, de hade ju en curry, kycklingcurry här också. Jag kommer köra en kycklingcurry, tror jag. En kycklingcurry. Men jag går på toa. Vad gulligt att stolarna var så höga. Men bordet var så lågt. Det var jättebra för mig, men jag tänker kolla, för han är jättenöjd. Han är ganska han är supernöjd. Det var bra höjd. Mm, men jävlar, vilken macka det var. Vilka bröd. Ja, ditt bröd ser galet ut alltså. Du gillar ju sån här typ av bröd som jag har. Mm. Vill du ha citron? Nej tack, det är bra. Jag hoppas det smakar. Boom. Skål. Oj, var det gott? Mm-hmm. Vill du byta med mig efter en halv macka? Jag tänkte du ska få smaka på den här också. Mm. Ja, jag har redan ringt honom och pratat med honom. Han är i Eskilstuna. Jaha, du har redan ringt din pappa? Ja, nu gick till bilen. Jaha, vad snabb du var. Kunde, ja, men jag tänkte att han kunde komma hit och... Eller hur? Han hade kunnat... kaffe. Exakt. Ja. Och, nu kommer han ju ringa mig snart och bara, så kommer jag bara, det var inget. Ja, vill du testa hålla själv älskling så mamma kan få äta också? När har vi massage idag? Det är du som har bokat. Jag har bokat massage till oss. Vi bokade 18.45 och inte 8.45 så att de ringde för att vi missade tiden liksom. 18.45? Ja, det var bra. Jag bara fick en sån här, med tanke på att de hade ringt mig två gånger. Ja. Men du kan ju ringa upp dem sen. Ja. Kolla vad det var de ville. Nu tar ni ju sin lilla sköna nap. Ha. Han sov ju knappt någonting i bilen så han behövde ju sin andra nap här nu. Ja, eller första nap. Jag tror han sov i typ 10 minuter. Ja. Han slocknade ut precis i bilen och sen vakna med mamma direkt. Så. Jag tänkte göra watermelon. Melonas. Melonas. Ja. Melonas. Vando melonas. Vando melonas. Heter det melonas? Arbuzas. Arbuzas. Vando arbuzas. Har vi inte vattenmelon? Du köpte väl en... Jo, här ligger den. Men tog du slut på den andra? Ja, den andra är uppäten. Okej. Okay. Så att det blir en färsk rackare. För övrigt, jag såg lite nice statistics som jag kan dela med mig utav. Asså? Väldigt nice statistics faktiskt. Mm. Och det gick är det löpning? Nej, det har inget med löpning. Men jag vet vad jag tror det har att göra med? Nej. Det har att göra med att jag har tagit bort nu att jag inte kollar på telefonen en timme innan jag lägger mig. Mm. Jag har druckit väldigt mycket vatten, uppåt 4 liter om dagen. Och inte kranvatten, vanlig vatten. Och sen har jag fått i mig salt, mineraler och allt det här. Och ingen läsk. Ingen läsk, ingen Red Bull, ingenting sånt. Och då kollar jag på min vilopuls när jag sover. Det har jag kollat på. Ja, intressant. Okay. Så den har ju trackat 2 dagar nu, eller 3 dagar, eller vad det är. Jag ska visa nu här. Kolla på den här. Hur mycket den har droppat nu. Oj, vad intressant. Så nu, bara sen jag började med det här, 54, 53 och i natt 51. Ja, jäklar. När jag sover. Det är ju jättebra. Så innan jag började med det här så var min vilopuls på 58. Mm. Sen första dagen jag gjorde 54, andra dagen 53, i natt 51. Någonting jag verkligen reagerade på, det var att du somnade innan mig. Ja. Det var, du slocknade på... Det hände ju inte. Nej. Nej. Det brukar ta väldigt lång tid för dig att somna. Mm. Och ibland får du ju gå upp och dricka te och sätta dig där ute en stund och sådär. Och nu bara... Igår, jag blev så chockad att det bara, ja men du slocknade på sekunden. Ja. Och det var också väldigt mysigt och härligt att se att du kunde somna. Jättekul. Det ser jag. Ja, jag är så det är lite kul så jag Och jag är ändå snabb på att somna. Ja, det är du. Ja. Så att, du har ju en jävla perk i livet. Vill du skära den så platta in den?
Fick jag äran att skära. Tack. Eller vill du plasta in den? Nej, men jag kan lösa det, okej. Hur vill du ha? Vill du äta såna här liksom båtar? Ja, det finns ju plats. Eller så tar du till det. Ja, vi kör så. Ja, jag vet inte. Det blir bra också. Ja, fantastiskt. Vill du äta med sked? Att jag skär bort kanterna? Så att äter, eller med gaffel menar jag. Eller ska vi ta en varsin halva och så äter vi med sked? Du tänkte så? Nej, men, Klarar du en sån hel? Kanske inte en hel. Eller var den där mindre? Vi kör så. Så här liksom. Det kan man göra. Åh, vad mysigt. Men okej. Jag tror jag sparar lite till Neo. Ja. För han tyckte ju om att den jag kan köpa en Neo annars idag. Jag kan dra och köpa en sen. För jag vill, alltså, jag vill kolla hitta någon sån afroshop. Känner du vad gott det luktar? Ja. Jag måste hitta någon sån afrikansk affär. Sån afroshop eller något. Mm. Så att jag kan gå dit och köpa en bonnet. Just det. Jag tror det finns någonstans där. Och då kan jag samma leva köpa vattenmelon. Det ska finnas om de inte har konkat den. Jag vet inte. Men det finns, en, det finns den öppen på stan annars. Ja. Men jag kan ta en stor sked då. Mm. Och ska vi sätta oss på balkongen? Men det kan vi göra. Det är, det är faktiskt ingen... Så fan vad nice. Den är ju skugga så att det, det blir bra. Det här har man ju sett fram emot. Vad mysigt. Ja, verkligen. Verkligen. Har du en kudde här bak? Ja, du har. Ja, jag har kudde. Det är bara jävla pollen här överallt. Ja, jag vet. Och sen sa du att det fanns någon getingbo här någonstans. Ja, jag tror det är runt där. Jag tror inte det är skål på vår balkong, men jag tror det är runt hörnet. Mm. Oj, vad god den var. Mm. Det här var bra. Jättegod. Jag ska prova en grej. Eller, jag pallar inte. Jag får i mig tillräckligt mycket ändå. Jag tänkte att jag skulle lägga lite Celtic salt på... Såklart. Du kommer få så här... saltförgiftning av det där saltet. Det maxade. Jag hörde någonting där ute dock. Det är dagens fråga. Skur, skur. Kommentera om du undrar någonting. Boom. Okej, dagens fråga kommer från Skomme. Dag 8. Shout out till dig. Du har hållit i dig 7-8 dagar nu. Frågat varje dag. Och idag fick den besvarning. Eller den får det. Vilken är den bästa ADHD-impulsen som Ben har, respektive den sämsta enligt CJ? PS älskar, best, ni är bäst, älskar er energi och vloggar. Tack så jättemycket. Ja, tack så bästa mycket. Du. Ja. Ja. Mm. Min bästa och sämsta ADHD-impuls. Alltså är det specifikt, tänker du? Det är inte jag som tänker. Nej, det är jag vet, men hur ska jag svara som i form av en händelse? Eller kanske en rutin du har, typ. Det du får på huvudet. Oj, bästa och sämsta ADHD-impuls. Men alltså, det är det som är så svårt att säga, tycker jag, med ADHD. Jag menar, det kan ju vara din personlighet också. Alltså hur du är som person, förstår du? Mm. Så jag, det är ju också svårt att säga. Ja, men säg det du tror på då. Ja, alltså den... Det behöver inte vara rätt, liksom. Det kanske inte är så här ADHD då, men nej, men skitsamma. Jag har ett svar på den här. Mm. Den sämsta och den bästa. Mhm. ADHD-egenskapen du har. Det är faktiskt samma grej. Är det sant? Ja. Och det är att du är så spontan. Att det är så här... Att du kan få såna impulser på grejer. Att du blir så här... Och det här ska vi göra. Och det här måste jag göra. Förstår du vad jag menar? Ja. Och det är verkligen både det bästa och det sämsta. För det kan vara att du kommer hem med att du har köpt en häst. Liksom. Och du bara tycker att det är en jättebra idé. Men det kanske inte är det liksom. Mm. Det kan även vara den bästa för att det gör livet väldigt spännande och roligt med dig. Ja. Men det, som nu i graviditeten är det ju lite... Är det någon som går med gräsklippare från gymmet? Ja. Ja. Konstigt. Ja, nej. Köpte den bara, jag ska bara ta ett gympass. Ja, det är så kul som det. Går där med gräsklippare. Ja, vad roligt. Nej, men som nu i graviditeten så kan jag uppleva det faktiskt lite jobbigt ibland. Att du är väldigt spontan. För att jag är ju väldigt... Jag har inte alltid energin. Mm. Och för dig då som har så mycket energi så kan ju du ibland nästan bli lite frustrerad på mig på att så här... Tycker du? Ja, men det känns som att du kan bli lite frustrerad på mig när du är så här... Men det är väl bara att du gör det. Du orkar. Du kan göra det. Förstår du? Fast jag känner verkligen att min energi är bortblåst. Alltså så. Du tänker som att du hängde med igår på löpningen? Nej, men det var inte spontanitet. Men i form av att kanske... Men jag tänkte, ja, det var ju, för då sa jag så här, men häng med, häng med. Ja, och nej, då, jag och du ville ju inte. Nej, och sen så hakar du på.
Så var det ändå mysigt där med picknick och... Ja, men alltså det är klart, jag vet ju att det kommer bli mysigt. Men ibland kanske blir det att jag verkligen prioriterar att kanske blunda lite grann. Eller att, att prioritera vad min kropp säger och inte vad kanske jag vill. Eller vad sådär. Att jag verkligen vill prioritera och lyssna på att ta det lite lugnt. Nej, men jag skulle säga att det är samma. Okay. Sen som sagt, vet inte jag om det är din personlighet eller om det är en ADHD-grej att du får såna där impulser. Ja. Men... Nej, tydligen är det med ADHD att göra. Att man är impulsiv i sina beslut. Det är det faktiskt. Men jag tycker typ så här, for real, alltså, jag tycker det är skönt att bara så här. Hej, ska vi göra det här? Okej, okay, let's go. Alltså du vet. Jag förstår jag det. Jag tycker faktiskt det är ganska nice. Mm. Sen är det bara typ när man har gjort på ekonomisk impulsgrej har jag lugnat mig lite. För förut så spenderade jag väldigt mycket pengar hela tiden på grejer som kanske inte, man kunde. Jag bara, jag har lite pengar idag nu. Du vet så här, man har fått in lön. Så bara, okej, jag ska köpa det här. Ja, jag köper det här. Det här, det här. Och sen bara, vad fan? Så här, jag använder inte ens det. Förstår precis, du? Ja, så är det ju verkligen. Alltså, du ser ju det själv också. Det är ju någonting du har kommit till insikt själv. Att du är så här, okej, men jag kanske ska tänka. Eller det här samtalet när du ringde mig var på väg att köpa en dammsugare för vad var det, 15 000? Eller vad var det den kostade? Berättade du det på YouTube någon gång? Jag tror inte du gjorde det. Nej. Okej, då får ni veta. Ja. Jag bara, okej, jag ska köpa en fet dammsugare hemma. Men du skulle ju inte åka och köpa dammsugare ens. Vad fan skulle jag köpa? Det var ju en impuls du fick. Du just skulle ju åka och köpa... En skrivare var det. Net, just det. Eller vad det heter. Jag skulle köpa en skrivare. Ja. Mm. Så går man igenom Net och Net. Och så kommer man förbi dammsugaren. Och bara, wow. Vi har en sån här billig dammsugare för typ så 600 spänn hemma. Mm. Och jag bara, fan. Det är ändå så här, jag tror det skulle vara fett mycket roligare att dammsuga ifall man hade en bra dammsugare. Mm. Så tänker jag, vad har jag för budget? 2000 kanske jag kan lägga på en dammsugare. Det blir ändå en liten upgrade, slight. Mm. Så bara började jag kolla, för att jag kan inte bara ta den och du vet. Nej. Jag funkar inte så, jag måste ju kolla lite YouTube-videos och reviews. Så jag sitter liksom där på Net och Net och kollar på YouTube plötsligt och bara... Typ en timme satt jag där och bara... Jag bara, fan, den här för 2 lax var kanske inte så jättebra. Så kollar jag modellen bredvid. Ja, den här. 2700 kan jag sträcka mig till. Ja, men det funkar. Till slut, en timme senare, sitter jag där så här. Jag har tagit en dammsugare. Och jag är på väg till kassan med den. Och så känner jag bara så här magkänslan. Fan, det känns inte rätt ändå. Jag ringer CJ. Jag bara, hjärtat. Jag är på väg nu mot kassan. Och jag håller en dammsugare. För 15 lax. Ska jag köpa den eller ska jag... Du bara, nej. Jag dog av skratt. Det var så roligt. För det var också så här, jag bara... Jag ringde ju dig också, mitt i, och bara, hur går det älskling? För jag visste att du bara skulle köpa en dammsugare, du var borta skrivare. Så... Ja, just det, skrivare. Och du var bara borta så jävla länge, och jag blev lite orolig. Jag bara, har det hänt någonting på vägen, typ? Du bara, nej, men jag är snart klar här. Okej. Och då var du ju och satt och kollade dammsugarna. Och sen när du ringer mig, bara, du, hjärtat. Jag tror jag håller på att göra någonting väldigt impulsivt just nu. Jag bara, okej, berätta. Alltså, jag börjar kolla lite på det här. Jag vill snacka om dammsugare. Jag tänkte nog köpa en här, men den kostar 15 000. Det känns kanske lite mycket. Jag bara, ja. Alltså, jag skrattar så jäkla mycket. Men det är sånt där som gör det så roligt. Alltså, det är så himla kul här. Du är fantastisk, verkligen. Som jätteroligt. We're on a mission. We're on a mission. Jag ska dra och köpa en sån här bonnet. Jag har kollat upp, det finns en sån här afrobutik. Faktiskt där vi bodde innan den här lägenheten, precis innan. Att jag har missat den, men sen när man såg den så bara, ja just det, det låg ju för fan en sån butik där. Bredvid en pizzeria som vi köpte pizza ifrån. Men jag ska köpa en sån bonnet. Helt ärligt, jag har dragit ut på det för jag tänkte så, det kanske inte behövs. Men efter i natt, när jag insåg att jag utan en bonnet, jag vaknade upp och hade väldigt intressant hår. Bara fan, det här, ingen produkt i håret, ingenting. Bara att jag kammade bak det. Och bara fan, hur hade det blivit om jag hade kammat bak det med produkt i håret och haft en bonnet där den får liksom... För att när man rullar runt i sömnen, det fuckar ju lite håret och sånt, det kanske inte blir så nice. Så jag tänkte, imorgon får ni se hur nice det blir, eller om det blir för jävligt. Men oavsett vad, guaranteed, I will buy a bonnet. Sen tänker jag att jag snabbt drar förbi Ica och köper lite vattenmelon och såna här grejer. Jag ska köpa lite vatten också. Ni hör ju hur det låter. Men det är faktiskt jävligt nice. Jag tycker det... Jag börjar dricka mer vatten. Jag dricker typ inget vatten annars.
Jag är den här som bara, vad fan, ska jag gå runt och ta med mig vatten? Men när jag betalar för vattnet, då är det fan inga konstigheter helt ärligt. Nu tar jag med mig liksom 1,5 liters flaska överallt. Nu har jag parkerat här mitt på vägen. Eller inte mitt på, men det är en liten gatuväg. Så jag tänker butiken är här bakom. Jag tänker att vi går in och så får vi se. Så får jag vara snabb nu. Här har vi den. Afrofrisyrer. Det var väldigt, väldigt lite där inne. Och det var, de hade 2 kunder redan där inne. Så jag bara, fuck it, jag filmar inte. Men de hade 3 stycken bonnets där. De förstod typ inte vad jag menade först. De kollade på mig som ett så här, vad fan gör du här typ? Men sen så sa jag så här, jag vill ha ta hand om håret. Och sen de bara, okej, så var de jättehjälpsam. Men då fick jag välja mellan olika. Och då valde jag den här. Hon sa att man kan använda både utsidan och insidan. Men den här känns lenare. Så jag tänker att det här kommer vara utsidan sen. Jag tar på mig den sen hemma ikväll för att se hur den ser ut. Vad intressant, det gick jättesnabbt och den kostar 100 spänn. 100 spänn, herregud. När jag kollat online och sånt, de kostar ju fan 3,99, 4,99. Det kanske för det är så här frakt och såna här grejer. Men ja, 100 spänn, inte 99, 100 spänn. Lägg det på minnet, för nu har jag sagt det några gånger här. 100 spänn hörni. 100 spänn. Då drar vi till Ica eller vad det heter. Så köper jag någon vattenmelon och det där som jag sa innan. Vad fan skulle jag ha mer? Vattenpojke. Vattenpojke blek. Jag ska bli vattenpojke. Jag har själv blivit vattenpojke. Förr i tiden jag dricker vodka. Jag dricker bärs. Jag dricker shots. Bara shots. Sen nu jag dricker vatten. Det betyder att jag har blivit riktig pappa blek. Han är riktig pappa. Saknas. Kanske imorgon jag ska spela disco golf. Eller vad heter det? Det heter det. Du vet, frisbee golf jag ska spela kanske. Ja, det blir riktig pappa mod. Jag var precis inne på Ica. Och jag tog tag i en personal. För jag hittade inte de här Imsdal sixpack. Som jag köpte häromdagen. Och de bara, vi säljer inte såna. Vi säljer inte såna. Jag bara, men vad fan. Jag var ju här förrgår. Och köpte sixpack. Jag bara, hur kan ni inte sälja? Jag bara, nej, men vi har aldrig sålt såna. Jag bara, vad fan, alltså, am I tripping? Han ringde någon, det kom en snubbe. De bara, vi säljer inte dem. Jag bara, men hörru, jag har bevis. Jag kan ta fram min vloggkamera och skrolla tillbaka, ni kommer ju se. Han bara, men vilken tid var det här? Jag bara, jag var här typ, vad var det, 6:30 på morgonen. Han bara, men det är leveransen och sen packar vi upp från leveransen. Så du tog säkert från leveransen. Jag bara, okej. Så då tänkte jag att okej, ja, jag vill köpa 6-pack. Framöver. Jag köper ju det för att nu köpte jag 2 stycken för att det blir så svårt att bära liksom. Det är skönt bara man kan greppa en sexpack. Men då får jag komma hit tidigt på morgonen innan de packar upp allting. Men det blir bra. Då vet ni det också, att det finns inte att köpa sexpack som jag kanske trodde. Så vart det en sweet förhoppningsvis. Jag vet inte hur man kollar sånt. Är det någon som vet? Kommentera i så fall. Jag vet i alla fall att min morbror brukade typ göra något sånt här. Men jag vet faktiskt inte varför. Om det hjälper eller något. Om den blir mer mogen när man gör. Eller alltså, om man hör att den är mogen. Nu när lille man har ätit. Då tar vi in honom och duschar honom i stolen. Ja. Det här är någonting som flera har tipsat om att göra. Med den här stolen. Att det är så praktiskt. Smidigt, och han tycker om det här också. Ja, han tycker det är jättekul. Vi gjorde det här förut när jag filmade. Men då försvann ju. Filerna försvann. När vi gjorde det här första gången. Ja. Är det man på huvudet? Han är jättebra. Kolla hur glad han är. Ja, så duktig. Jag hämtar hans handduk så länge. Ja, jag har tvättat en ny handduk i torktumlaren. Ja. Oj. Går det bra? Ja, han vill bara ha strålen. Ah. Ja. Ja. Han är så jävla gullig. Ja, det är fantastiskt. Vår älskade lilla kille. Lilla Nina. Jag tror han är ren nu. Ja. Jag fick ju ett samtal tidigare idag. Och jag svarade typ aldrig på nummer som inte jag sparat. Så var det mina skor som skulle levereras. Hemkörning var det tydligen. Och jag bara nej. Mm. Jag kollade upp det sen så det står så här: vi misslyckades med din leverans. Så de kommer ju lämna av det på någon sån här, inte Coop som är nära här, men typ som man får åka typ 7 minuter bort eller något. Mm. Ja, vi får se. Jag hoppas att de ändå är där ikväll så man kan hämta dem. Efter spat.
Eller efter att vi har gjort massage. Var det inte skönt? Jo, men jag fick rysning. Jag hoppas också att de kommer ikväll så att vi kan hämta upp dem. Fattar bara hålla i dem liksom. Ja, och sen ta då kommer på du gå ut och springa idag. Ja, kanske. Vi får se. Du bara hoppas inte de kommer idag. Nej, alltså du får... Det är klart du ska springa om du vill göra det. Jag har inte springt på schemat idag. Nej. Men man kan alltid lägga in en easy run, en recovery run eller som det heter. Det enda kan ju vara att kanske... Jag blir i alla fall helt slut efter massager. Mm. Det ska bli nice att ta en massage här sent på kvällen. Mm. Vi ska på massage i alla fall. Ja. Ja. Jaha! En duo-massage, en gravidmassage som är typ en doula. Hon är jätteduktig. Mm. Och sen får jag en annan som också säkert är duktig. Det tror jag. Spa-huset är kvalitet. Ja, de har jättebra massörer där. Ja, oh, men oh, klockan är 4:20. Nej, nej, nej. Nej, jag ska... Det är bara, vad händer? Jag ska sätta mig lite nu med samarbete vinter och sånt och se till att, för allt ska postas idag, det som vi har filmat. Ja. Så jag behöver sitta och kolla så att allt är rätt bara. Jättebra. Ja. Så jag gör det. Ja. Då har vi en grinig liten bebis här. Och så ska vi försöka kolla. Jag har sett fram emot att prova det här. För nu har man ju provat allting. Och jag tror att han är trött, men han ska inte lägga sig riktigt än. Så jag ska se nu om man gör samma medicin till honom, hur han reagerar. Jag vet inte vad han är. Han är sån här som gråter off cam. Men everything is fine så fort kameran är på. Va? Är du en sån eller? Du får ju visa exakt vem du är. Ja. Nej, men du förstår inte. Han fattar inte. Det förstår du. Det är battle här. Nu kör vi en battle. Cry battle. Pappa är mästare på gråta så du vet. Mm-hmm. Ja. För övrigt en jättenice nyhet. Jag fick ett mail nyss. Och mina skor är framme. Åh. Oh. De är framme. Åh oh, herregud vad roligt. Så jag ska hämta ut skorna. Jag tänker jag gör det i samband med nu att vi ska till massage alldeles strax. Carolines mamma är på väg hit om en stund. Och hon ska ju vara barnvakt för Neo medan vi är på iväg på massage. Det är det som är planen just nu i alla fall. Eller hur? Och vi ska försöka hålla dig uppe till 18-tiden någonstans. Så där ska du väl gå och lägga dig. Vart är Neo? Där är Neo! Vill du säga? Vill du visa att du sa pappa igår? Han sa bara pappa igår och sen har du inte sagt något mer. Det här tycker han är jätteroligt. Nej, vart ska du? Vart ska du? Va? Nej, vart ska du? Va? Nej, vart ska du? Nej. Hallå, du får inte springa iväg. Nej! Nej. Vart ska du? Neo! Nej, vart ska du? Vart ska du? Dags för los massagios. Ja. Det här skulle ju vara en överraskning från mig till Caroline egentligen. Ja. Men, nej, jag måste veta, nej. Jag bara, får jag boka in dig på torsdag på kvällen? Du bara, vad är det? Jag bara, nej, det är en överraskning. Du bara, nej, jag kan inte då. Jag bara, jo, alltså du vet, tänkte jag så att jag vet att det är en massage också. Jag vet att du behöver det här. Du bara, nej. Jag kan inte, jag pallar inte sminka mig eller fixa det. Jag bara, du behöver inte göra det. Du sa inget om. Nej, du säger bara så. Jag bara, men jag måste iväg någonstans, frågar jag. Och du bara, ja det måste du. Ja men då vill jag inte, för det är så mycket den här veckan. Alltså vi har så många grejer och vi ska ju iväg och grejer. Jag bara, jag orkar inte boka in en till grej. Och du bara, men då avbokar jag väl då. Jag bara, men jag vet ju inte ens vad du ska göra. Om du bara berättar för mig vad vi ska göra, då kan jag följa med. I så fall om det är någonting. Och så var det ju en massage.
Och du bara, nej jag bokar inte, vi kör. Men i alla fall, vi är på väg dit. Ja. Nu, det är dags. Är vi. Och vi försökte söva Neo. Ja. Eller du försökte. Men det gick inget vidare. Nej, han var good to go alltså. Han kanske bara var lite hungrig egentligen. Ja, jag tror det. Han käkade ju precis mest. Innan liksom. Ja. Men han åt ju inte så mycket. Det är ju det. Och det är väl det som jag tycker är lite svårt nu. När de inte kan säga vad som är fel. Och i och med att han åt precis innan. Men jag tänkte det att det blev ändå inte så mycket mat som han åt. Det tog lång tid, men han åt inte ja, så mycket. Ja, det är det man får tänka på ja. Ja. Och sen är det ju varmt och han ville väl ha i sig lite och dricka kanske. För han fick ju en välling då för att han skulle sova. Ja. Ja, man lever om man lär. Men det ska bli jätteskönt med en massage. Ja, får vi se. Jag såg att det är en tjej som ska massera mig idag. Och det känns ju lite sådär. Jasså. Men vi får se, hon kanske är duktig. Ja. Är det för att de oftast inte tar i lika mycket eller? Ja, men exakt. Ja, jag förstår. Det är inte på grund av något annat. Nej. Men det är, jag upplever oftast att killar har liksom bättre grepp på mig. Alltså, men sen samtidigt har jag haft thai-massage. Ja. Alltså jag gick väldigt mycket på det i Stockholm. Och de var ju helt brutala, men där stod de ju på mig med fötterna. Ja. Och de använde verkligen armbågarna och pippa mig. Och jag vet ju på spahuset så gör de inte likadant. Men jag har aldrig haft en tjej där. Så nej. Vi får ju se idag. Ja, precis. Jag hoppas du blir nöjd i alla fall med din massage. Då. Ja, men det kommer jag bli. Ja. Jag har inte blivit missnöjd på spahuset av någonting annat här. Nej. Man kanske också får vara tydlig innan och säga att jag vill att du tar i. Men det är det. Det är farligt att säga det till en massör, för då tror hon säkert att jag ska... Hon ska döda mig liksom. Ja, men då får man ju också säga, okej, kanske inte så mycket. Ja. Alltså det viktigaste är ju att man blir nöjd. Exakt. Och jag tänker så här, hade jag varit massör och kunden inte säger någonting. Då tar jag ju, om man frågar, är det bra? Och de säger bara, det är bra. Ja, ja, nej, alltså, om hon säger någonting, så här, vill du ha middag eller mer? Eller och säger, beror på alltså. Men det kommer bli bra, jag är säker på det. Ja. Gud vad roligt. Tadantantantan, spahuset. Ja. Fan, den är spahuset. Spahuset. Ja, verkligen. Det gör det. Men det är så trevligt tycker jag att komma hit överlag. För det är så skön aura. Ja. Jag hade kunnat tänka mig att ta en hel dag här. Fixa naglarna, de gör ju sånt också. Ja, och typ få fotmassage, vanlig massage. Så här, vad är den där floatingen? Ja, floating. Ja, spray tan också på det. Ja, precis. Avsluta med spray tan. Hade varit nice. Ser det bra ut? Vadå? Jag såg att du kollade i spegeln. Ja. Är du nöjd? Jag tittar på magen. Den börjar. Ja, det är vecka 20 idag. Jaha. Hoppa. Men säkert så börjar den ta sig. Hjärtat. Du har det här framför dig. Ja. Men det är inte citron i det där. Jag har ju egen mataflaska också. Jo, men det här är salt. Lyxigt. Imstal med salter för 500 spänn, det skulle jag väl säga är lyxigt. Det här är lyxigt, ja. Imsdal som är norskt vatten, källvatten med aha. Salt för 500 kronor, det är lyxigt. Ja. Du får börja med ditt rich man laugh. Vi har precis blivit upphämtade här. Och nu ska vi till... Får vi vara med varandra idag? Eller är det olika rum? Sist var jag ju... Det är samma rum. Det är samma rum. Också gravid. Ja, nice. Men nu... Eller... Ja, titta. Så underbart. Jag ska massera dig på den här banken den ja. Här gången. Är det din första gravidmassa? Nej, jag har haft gravidmassa. Ja, perfekt. Jag tror typ axlar och sånt kan man väl lägga lite fokus på. Och sen benen, jag springer väldigt mycket. Ja. Så vi kör på det. Då ska vi avnjuta en liten massage. Så... Dun. Ska vi sätta dig ner? Ja, alltså jag är helt... Ja. Vad skönt det var. Det var otroligt bra överraskning. Ja, det var nästan över. Ja. Ja, det var ju en timmes massage. Ja. 45 minuter av dem var nice. Ja. En kvart var sådär alltså. Varför det? Ja, men det är för att... Alltså massage är ju det bästa som finns. Ja. Men det kan vara det värsta också. Att det gjorde ont eller? Nej. Nej, det är så här, fan man har en fis på G och man behöver fokusera, man kan inte slappna av på att hålla nej. In den. Nej, och jag bara, nej. Nej, vad fan ska jag släppa, nej det känns jättekonstigt. Hon sitter och håller på med benen du vet och jag bara,
biljett. Så massagen var skön. Ja, det var att du invändigt hade en kamp. Mm. Men det var ju samma för mig. Jag satt i saliv i halsen så att jag fick nästan... Ja, jag hörde det. Började hosta grejen. Ja. Nej, men alltså det är så pinsamt. Jag mår bra. Jag har pollen och jag satt i halsen. Jag kom ju på det för jag sa fel. För Vanina masserade ju mig efter förlossningen. Ja. Så det var ju inte under graviditeten. Mm. Utan det var efter förlossningen och det är ju den bästa massagen jag fått i mitt liv. Ja. Och det var minst, alltså minst lika bra nu. Ja, herregud. Ja. Och hur de behandlar dig som gravid och de höjer upp sätet så att du inte ska ligga rakt. Det fanns liksom och... en kudde här när de tagit åt den. Men det är en kudde som är formad till magen och brösten så att du får plats. Liksom. Ja, men det är jättenice. Nej, alltså det var... Alltså hon är så duktig. Mm. Ja, jag skulle vilja privat anställa henne. Hon är så jävla duktig. Alltså. Vanina på spahuset. Shoutout till henne. Ja, om ni ska ta massage. Det är fantastiskt. Du hade också ett 20. Men grejen är så här. Jag har inte blivit missnöjd här en enda gång. Så att jag tror vem man än får här. Så. Ja, så är det jättebra. Ja, det är hög standard. Ta ett kort också. Det är så fint här inne. Ja, det var nice. Det ser mer nice ut. Ja, det var bra bilder. Tack. Bra fotoöga har du. Ja, tackar. Mm-hmm. Tack. De här tofflorna var skönare än mina tofflor. Ja, de tror du man kan göra en trade? Nej, du kan inte. Du kan fråga i för sig. Kan man lämna sina egna? Ja, hej då. Tack för idag. Jag hoppas verkligen vi ses snart igen. Ja, hej då. Hej då. How are you feeling? Jag känner mig som en ny människa. Ja. Alltså, herregud. Herregud. Oh my gosh. Ja. It's giving. Fast. It's giving energy. Ja. Jag ska inte springa idag dock. För jag tror inte det är så bra att springa efter massage. Nej, jag för mig att det är någonting med att man inte ska träna efter massage. Nej, men exakt. Det är typ, kan vara farligt tror jag. Eller något sånt där. Ja, men man kan få muskelinflammation tror jag. Ja. Eller jag ska inte... Jag har hört någonting sånt, ja. Ja, jag för mig att det är något sånt. Men det låter väl skönt att bara åka hem, dricka lite te, exakt. Lägga ner och göra någon smoothie och gosa. Ja. Ja. Vad gör du älskling? Jag ska parkera. Ja, men du kan inte stå på fel sida vägen. Ja, men jag ska ju bara in en minut, jag ska hämta mina skor. Alltså. Okej, BRB. Nej men det är ju jag som får sitta kvar här. Ja, men säg bara, jag kommer om en minut ifall någon undrar. Okej? Spring. Åh, herregud. New Balance. New Balance. Finally. Och, alltså, nu har jag lagt 2700 spänn på ett par löparskor. Mm. They better be fucking good. Vi får se. Jag ska prova en testing hemma. Och förhoppningsvis så är det... Dunder. Annars jag vet inte fan vad jag ska göra, helt ärligt. Men då får du ju gå till en sån här butik. Kan man skicka tillbaka dem annars? Kanske inte om du håller på och springer i dem. Nej, alltså, jag menar jag provar dem hemma så känner man ju direkt om det sitter bra. Ja, men då kan du skicka tillbaka. Ja. Absolut. Okej, bra. Det kan du göra. Ja. Kommer man känna så här skon med så här eteriska oljor och grejer? Ja, du kanske inte ska testa dem. Du kanske inte ska testa dem nu. Nej, imorgon kanske. Men jag kan kolla på dem idag. Liksom. Ja, det kan jag. Ja, det vill jag göra. Ja, vi kom ju precis hem. Eller skulle precis gå innanför dörren och jag kom på att... Jo, jag glömde mitt paket i bilen. How could I fucking forget it? Där är den. Jag som varit så taggad på den här, hur kunde jag glömma den? Ja, det betyder att man hade dundermassage i så fall. Hej, hej! Hallå! Hallå, hallå! Hej, hej! Oj, oj, oj! Har det gått bra? Ja, det har gått jättebra. Det har inte varit något kaos? Ingen kaos. Ja. Han tröttnar ibland på vissa saker. Ja, men det blir han. Det här har ni ju börjat med. Ska du inte visa? Är det med handen? Men han gör så jättemycket, men inte nu på beställning. Han brukar verkligen chilla bara. Men du är trött nu, så vi ska gå och lägga oss. Okej? Okay. Dags att öppna. Ah, New Balance. Kolla på det här. Du som älskar New Balance. Jag älskar New Balance. Det är många av er som har skrivit också. Naturligen har New Balance de skönaste löparskorna. Jag har sett att så många har korrigerat mig. Men det heter inte spring, det heter löpning. Är det sant? Ja. Jag säger nog också springskor. I'm so sorry. Det står för Ben Nitkus.
Nittkus. Åh, herregud vad de var snygga. Jättefina. Wow. Ah. Nice, jag gillar färgerna på den. Ja, ah, och de var väldigt lätta också. Det är väldigt viktigt här med i lösning. Jättefin. De här ska jag prova imorgon då. Ah. Du kan ju skölja av skofötterna om du vill testa dem nu. Men alltså, jag sparar, det har hänt så mycket idag så att det får vara lite så här. Jag har något att se fram emot som är nära i tiden då. Idag alltså, vill jag bara få dem och hålla dem. Du menar att du inte har något annat att se fram emot imorgon eller? Jo. Jo, men det har jag. Det har ja, jag. Vi får veta. Herregud, jag skojar bara. Ja, jag kunde inte låta bli. Och sen, du bara säger, så har jag något att se fram emot imorgon. Och vi ska få reda på vilket kön det är på vår bebis imorgon. Jag tänkte inte. Nej, jag förstår. Jag förstår. Det var jättekul. Jag förstår verkligen. Men ja. Du har en till sak att se fram emot imorgon. Jag kanske kan ta en liten morgonrunda med de här. Ja, men det är dags att börja avrunda. Jag vet inte hur lång den här vloggen blev. Men det känns som att den här vloggen kanske blev väldigt lång. Så om ni uppskattar såna här vloggar, let me know. Skriv i kommentarerna att ni får hänga med verkligen från morgon och sånt. För annars brukar jag börja vlogga mitt på dagen och sånt. Men jag tänkte idag vill jag prova att köra hela morgonen. Men ja, det blir allt för idag. Tack så jättemycket för att du kollade. Vi ses igen i vanlig ordning imorgon 18.00. Så tycker du får ha det så jävla bra så länge då.